Idag ska vi köra lyftmete efter sutare och ruda. Och så jag och Danne börjar fiska ihop och det är ett av mina favoritfiskesätt. Sommarens allra största sommarnöje. Jag hoppas att ni får mycket nöje och titta på filmen, för det kommer vi definitivt ha. Vi använder till lyftmetet. Det är en vanlig Hasperulle. Man kan köra med 0,15 till 0,20 nylon, men det funkar med tunnare flätlinjer också. Vi har ett vanligt Hasperspö som är mellan 8 till 15 fot. Jag kör med 12 fot. Så sett. Ganska långt, väldigt behändigt att drilla på också. Skönt att drilla med. För att sen gå vidare till vilket tackel vi använder, så kör man en stoppknut högst upp. Varpå jag sen har 30 i mitt flöte. Så det stannar ju här uppe. Det går alltså inte högre för att jag ska kunna bestämma djupet. Det finns en rad olika flöten som man kan köra till lyftmetet. Vi har en Peacock Waggler som egentligen bara är, som ser ut, rak pinne. Sen har vi en Waggler med lite mer flytkropp som man kan köra lite mer på distans. Alltså vilket man då behöver blya ner mer då, så att man kan kasta den lite längre. Sen har vi en hemmagjord variant där vi har egentligen fast montering för lysstav redan på början. Sen har vi egentligen bara ett vanligt styrbortflöte. Lite lättare variant. Fiskas lite närmare då, inte på några distanser där inte. Blyas väldigt lätt. Och det är de flötena vi kör med. Lite längre ner så har jag också ett bly som jag använder som stopp neråt då, så att det inte går ner hela vägen till kroken och slår sönder när fisken kör igång. Och sen tynger man ner det så pass så att det sjunker. Så här har jag satt två blyn som är anpassat efter mitt flöte. Så sjunker den ner så här. Längst nere vid kroken, och här kommer vi till kroken sitter längst ner med en egentligen vanlig betesknut jag gjort där. Varpå jag sen har ett ungefär 1,5-2 cm mellanrum innan jag sätter två blyn. Så att kroken ligger så och sänket ligger så och sen går linan upp så. Tanken med lyftmetet då är ju att när fisken tar tag i den här så lyfter ju den upp blyt. Och på så sätt då lyfter så åker flötet istället för att sjunka ner då som traditionellt mete, så åker det uppåt. Så att den är ju överblyad från början så att den sjunker. Och sen när fisken tar då så ligger den precis så och så ser man hur den stiger så. Och så sätter man ett mothugg och förhoppningsvis så har man ju en fin sutare på som kör igång där och börjar fightas då. Djupet, hur man ställer in det flyttar vi med hjälp av den här. Har man satt den för grunt, ja då kommer ju flötet automatiskt att sjunka, för då tynger de här två blyna som vi har här ner. Och så sjunker flötet. Så då ställer jag in den här så pass bra så att jag kan flytta den här stoppknuten precis som jag vill ha den. Och så att jag får flötet och precis sticka upp. Så att jag har det röda precis där
vattenytan så att den spräcker vattenytan så. Det är det tacklet vi väljer att använda. Och som har funkat bäst för oss i vårat sutarfiske och rudafiske då när vi kommer till lyftmete. Så har man flötet precis en bit ovanför den och nu har den en fisk. En bra ruda också. En riktigt bra ruda. Ska han ta min? Sådär ska det se ut. Ja men kul, vi körde ju efter ruda så vi har fått en sutare och så... En ruda, och den här ruda. Är faktiskt... Den här är bra faktiskt, den är riktigt trevlig. Där har vi. En grannruda. En av de vackraste fiskarterna vi vet, en av de värsta fiskarna vi vet att fiska efter. Jag lyckas aldrig fånga några och aldrig kroka några. Men där satt den. Nu väger vi runt kilot. Vi får se vad vågen säger. Den var i hoven och vila så länge. Så. Så, när vi har fångat en fisk som vi vill väga så använder vi en vågsäck. I det här fallet använder vi en plastpåse för att skona fisken. Ska vi se. Har vi redan tjuvvägt den här fisken så vi vet vad den väger. Men vi bara provisar tänkte vi. Har vi nollställt vågen mot påsen kan vi se att fisken väger 1 kilo. Vad är den här som fick smäll i huvudet? Ja där, den är ju återfångs i år. Ja, den är för bara 3 gånger sedan. Det var en liten tjeja.
där, till smällen där. Det var den här som var 1,6 va? Jag tror det, 1,675. Mm. Han får gå tillbaka direkt. Ja. Det där kan du klippa bort, eller? Nej, det är bra. Det är bra. Bra jobbat.